otrohet är nog det värsta som finns. Och ja, man säger att man älskar en annan person och sedan går bakom ryggen på den på ett väldigt dåligt vis. Är det verkligen om man älskar någon då? Att vara otrogen, man blir ledsen bara man hör sina kompisar säga att ens pojkvän eller flickvän har varit otrogen mot den. Man mår själv dåligt inombords, för man vet verkligen inte hur det känns förrän man har blivit bedragen själv. Och jag tycker det är så idiotiskt. Varför har man ens ett förhållande som man inte kan hålla i? Många klagar på fyllan, men det är inte riktigt så det går till. Man kan kontrollera sig.